Sommaren är nästan slut. Charlie och hans bästa kompis Melissa är på väg till idylliska lilla Stenby på Österlen för att njuta av sommarlovets sista dagar. Deras vän Jennifer tar emot dem vid familjens värdshus. Men vid middagsbordet byts glädjen mot tårar. Lilla Stenbys bybor är rädda. Monster! Rakt framför mig! Ja, kanske stämmer myten. Om de mörka rådarna. Det här är en saga från verkligheten. När de kom genom mörkret svepte en iskall vind. De såg hon stod där så ensam, som en naken skrämd hind. Då såg hon var en själlös skugga, en sån som vandrar så själv.